Oj, han skrek så han skett på sig. Vilken snöpig start, Hans. Det är rutinerat. Han har ju för sig blöja på sig, men hur tänkte han? Och där dyker han ner i grynvällingen. Inga pampers eller Libero i världen håller rumpan torr i den här soppan. Och så punch i magen. Sen floppar han som Stefan Holm rakt ner i gyttjan. Och där får han en klockren smäll rakt på flabben. Han flyger in som en vante här. I mål är han i alla fall. Och så avrundar han med och kasta en av sina demoner. Här har vi en dansk. Ett troll i blå jeans som lämnat skogen och sugen på lite hinderbana. Kan han ta megabollarna, Skogsmulle? Paul från Norge har värmt upp med några argentinska fläskstekar och en långpanna på en fritslängdan in. Vi får se om det är tricket. Nej, rakt ner i brunsåsen. Han ser ut att trivas där. Lite boxhandskar till efterrätt då. Rakt ner i chokladsåsen. Hon är nyfiken på vad som gömmer sig i hålet där. Och den vet er att den straffar sig genast. Jag ska köpa en skoter, en MXZ 800 Skido. Ja, mycket pepp och liten låda där. Målan hamnar i pytsen direkt kan man säga. Krånglar sig fram i brunfärgen. Kan ta sig an bollarna, Dalkullan. Åh, helvete. Ja, Tobbe Trollkar kör tricks direkt. Han är svensk för jag vet, men trollar fram lite danska glosor i munnen. Och här får han också tro att han springer jättesnabbt. Vilken illusion. Han kör hela havet stormar med sig själv. Gjorde han det där med flit? Hur tänkte han där? Glad som en lax, skitig som en gris och en riktigt skön inställning har han när han närmar sig boxväggen. Det där solskensleendet han hade inledningsvis är som borttrollat. Dansa igenom. Här har hon tagit ett felsteg. Här visar han vad riktigt hårdrocksliv egentligen handlar om. Här tassar Pretty Face över till boxväggen. Oj, man vill inte se köttfärs av den där fina nunan. Det börjar ju bra med första och andra bollen. Sen får han syn på en fluga på tredje bollen där. Och då slänger han sig åt sidan istället. Nu ska han få smaka själv på hur det är att vara sten när någon hugger på en. Oh, en rejäl pärla mitt i graniten hugger bäst som hugger sist. Han kallar sig clown, Klaus. Clownen Klaus kanske. Nu ska han få hoppa ut på de här clownnäsorna. Här har vi Joffre Araldi, gyminstruktör från Stockholm. Han snurrar ett varv och blir förstås jätteglad över att hitta tillbaka framåt igen. Nej, det hade ju Sydamerika, grabben. Simma framåt. Du är med en tävling. Trädgårdsmästaren Benjamin från Danmark. En fikus kanske, eller? Det där är en typisk fikus. Hoppar på plantorna. Han tror att det är vallmofrön det där. Ja, här har Nord precis fått reda på att hon inte får åka med kändisbussen tillbaka till hotellet. Det blir till att åka med vanlisarna istället. Åh, knäckande. Fan, vad äckligt! Ja, så där lät Nor redan på hotellet i morse när hon upptäckte att toapappret inte var vikt upp i hållaren så där fint som det ska vara. Hon är känslig, Nor. Nu är världen orättvis igen. Tjong, där fick hon. Som är riktigt härlig slutpoäng på en dålig vits. Argentinskt bajs? Nej, det är mycket, mycket, mycket hårdare än så där, gumman. Nej, men vad ska hon nu? Till sweepen? Där har hon inte... Ja, hon ska kissa lite. Nej. Ska tvätta sig i wipe-ass-zone. Nej, obehagligt. Det där är inte trevligt för de andra tävlande. Jag tycker det är lite dålig laganda, lite respektlös också. Framförallt är det här argentinskt vatten. Det är inte någon ramlösa renhet på det där direkt.